Du har en sån här termos som ser ut så här. Med en sån kork. Och den funkar inte. Och du tänker kasta den iväg. Det kan man göra. Men det här är ju jättebra termosar. De håller värmen och det är hur länge som helst. Och om det bara är korken det handlar om så kan man ju fixa det faktiskt. Det går ju att köpa nya korkar. Har jag sett. Men det är väl bättre att fixa den istället. Jag har ju flera stycken sådana här. Och alla har haft samma problem. Vad är det för problem då? Jo. Den där röda korken här uppe, den antingen fastnar den här nere eller så slutar den inte tätt riktigt. Den liksom fastnar på halvvägs och pyser och har sig. Lyckligtvis så går det att fixa det väldigt lätt. Kom jag på efter att jag brottas med de här en stund. För det hjälper ju inte att diska dem. Det blir nästan bara värre tydligen. Det går att ta isär dem. Enkelt, det är bara en skruv här uppe så. Och de är i 2 enheter, en ventilenhet. Så, det kan man inte göra så mycket åt med att göra igen den där rackaren. Och här har vi själva den här låset som går ner och upp. Det här är det problemet. Det går inte riktigt. Jag har försökt att ta isär dem. Det går inte att göra. Man gör rent den, varmt vatten i disken här. Och när man har gjort det, torkat av den, ta bara lite matolja och några droppar i så. Sätt ihop grejerna igen. Så funkar det jättebra. I alla fall på mina termosar. Förmodligen på dina termosar också. Så. Yo! Hello! Slipper kasta dem. Kanon termosar. De här kan man ju ha nytta av hur länge som helst. Om man gör det där tricket bara. Jättetack att du tittade hit och tittade på mig. Gilla mig gärna. Jag tror det finns en gilla-märkning där nere. Prenumerera gärna på kanalen. Även om det inte är så mycket videos precis just nu så kommer det komma. Ha massor med idéer. Okej, tack.